Hej, hej! Hoppas allting är gött med er. Jag tänkte börja dagen med en lektion i olika muggord som är väldigt användbara i dagliga bruket, dagliga språket helt enkelt. Ni veteranläsare har ju bra koll på vilka ord som är aktuella i mitt språkbruk. Vi har ju pördigt, som är ett resistent ord här i bloggen. Om någonting är pördigt, då skulle man kunna säga att det är någonting väldigt läckert liksom. Det är pördigt, det är liksom, det är stil, det är lite sådär old English lady drinking tea in the afternoon. Hon är antagligen väldigt pördig liksom. Men en liten moderniseringen av det uttrycket, det är väl jag liksom. Jag är pördig. Man har koll på det man sätter på sig och har en garderob som har ett sovrum som är showroom istället för sovrum. Då är det pörd. Vi har ju fräsigt, så om man vill uttrycka sig i en butik, om man vill liksom säga att plagget är fräsigt, det är liksom färggrant, det är mycket mönster, det är liksom, det är moogie, det är moogie ord. Ja, färger helt enkelt, kulör, det är fräsigt, det är bara wow, rivstart i garderoben. Pörd är ju en roterar, eller pördigt roterar, har ju sina rötter i pörd. Om man säger att något är pörd, att något är pörd, det är pörd. Eller det är pörd, eller jag vet inte, men pörd, det finns ju där. Det är, vad ska man säga, det är grunden till pördigt och purdy. Som jag kommer till USA, då översätter jag det till purdy. Det är saker och ting purdy och inte pörd. Som att de inte har saken i ö, så då måste man ju ha purdy. Någonting är purdy. Lite mer americano, passar lite mer international writing, sådär. Samma sak med snört. Snärt är ju ett klassiskt ord i min blogg, jag bara googlar det. Vem använder det mest? Jo, det är jag. I alla fall, snört är som purd. Lite mer amerikanskt, liksom internationellt ord. Snört. Det är snördig, det är nice, snärtigt, det är lite som fräsigt. Det är liksom, ja men det är förträffligt. Och förträffligt, det är ett annat ord som jag gillar att använda. Och sen så har vi snördig, mitt YouTube-konto. Där heter jag ju snördig. Så det säger ju allt, grundaren till ordet. Sen så har vi bubblare. Det är inte nasty, men groovy, jag glömde för att trycka i e. Nasty. Man kan säga att det nya trenden som är på G, det är att allting avslutas med ey, att jag blir moogie, moogie, alltså moogie, moogie. Allting blir groove-a, eller nast-a, nasty. Snurday, purday. Alltså det blir alltså purd plus a. Purday. Fräsay. Funkar inte. Purday. Ja men det funkar för de internationella orden. Och jag tror att det är nya som jag kommer satsa på hårt nu till hösten liksom. Det är a. Så någonting lite nasty, då är det inte bara nasty utan det är nasty, nasty groovy. Så då blir det ju alltså moogie som jag blir. Så man kanske bör döpa om sin blogg, känner att det är dags. Okej, hoppas ni tar del av min lilla ordkunskapslektion här med tanke på att om ni läser bloggen så förstår ni inte vad jag skriver. Om ni inte har koll på de här orden. Otherwise, you're screwed. Indeedo. Indeedo. Man kan hålla på för evigt. Tulu.